För mig är bemötandet väldigt viktigt. Och just att man kan få hjälp även med sådana saker som man kanske generellt tycker är enkla. Främst när det gäller resersättning så har jag hört av mig. Så då fick jag hjälp att fylla i medan vi satt i telefon. Jag kände mig respekterad även om jag ställde en jävligt korkad fråga. Liksom. Och det betyder jättemycket för mig. Om jag ska prioritera vad jag ska göra så är det ju att jobba. För det älskar jag att göra. Inte sitta med de här papperna. Liksom. Det är att se människor växa genom att man får tillgång till sin röst. Alla kan sjunga. Alla kan lära sig sjunga. Jag heter Lisa Svanström och jag jobbar som sångpedagog och musiklärare.